Hejsan. Oj, du ser henne med. Som inte jag. Hejsan. Det här är mitt första YouTube-inlägg. Men jag har lagt ut en liten film. Annars är det här min första video där jag visar mig. Ja. Jag vill bara säga vad jag heter. Och jag heter Moa. Segqvist efternamn med Q. Inte så viktigt att veta, men jag har massa syskon. Det var Tilde. Hon ser tillbaka mig och vill låtsas att hon inte vill vara med i bild. Får jag visa dig? Nej, får jag inte. Ja. Jag vill bara säga, nu är jag här på YouTube istället för Ekan. Jag har väntat väldigt länge på att få YouTube, men man har sett att jag inte är tillräckligt stor. Men då var jag bara 8 år när jag ville ha det. Nu är jag 9 år. Om ungefär en halv månad ungefär så fyller jag 10. Och då hoppas jag att hon tycker att jag är tillräckligt stor, så kan jag visa vad jag lagt ut på YouTube. Men det var det jag ville säga. Jag hoppas att ni kommer gilla mina inlägg och sånt. Jag vet att jag kanske kommer få fula kommentarer och så. Men alltså, jag bryr mig inte. Inte för att vara dum, men jag hoppas att jag kommer få så många tittare som möjligt. Ungefär lika många som Miss Lisbell, fast kanske inte lika många. Men ja. Roligt.